High ground. Höger eller vänster eller? Jag vill försöka åka typ high ground. Ja, i cirkeln bara så kan jag göra. Det är inga kvar vid cage va? Ja, ja. De är exakt under oss nu, söderut. Ja. De pushade med oss. Skjuter på honom! Skjuter på honom! Okej, så jag ultar, vi kör! Ja, kör. Okej, hoppar in. De är här, under oss! Är ni med? Bra på ena. Down, två. Bakom mig! Exakt där vi var, Ja, jag vet. 80 på... Fuck. Down. Ja. Ja, snyggt. Woho! Vi bara vinst! MKULTRA! MKULTRA, fan vad gött alltså. Fan vad gött med vinst ska vi ha, tack! Ja! Åh! Vi gjorde det!